Ja, här ska vi ta och titta lite grann på några regler som man har när det gäller att multiplicera ihop parenteser. Och vi kan ju börja med att multiplicera ihop två parenteser först, bara för att se hur man gör. Säg att vi har parentesen x plus 1 gånger x minus 5. Då vet vi ju att vi tar x gånger x, x gånger minus 5, 1 gånger x och 1 gånger minus 5. Då får vi x gånger x, det är x2. X gånger minus 5, det är minus 5x. Plus 1 gånger x, det är plus x, eller plus 1x. Och plus 1 gånger minus 5, det är minus 5. Och förenklar vi detta så får vi x2-termerna för sig. X2 där. Minus 5x plus x, det är minus 4x minus 5. Så där ser ju allmänt ut när man multiplicerar ihop två parenteser. Nu ska vi ta och titta på tre stycken specialfall. Och det är när man har två likadana parenteser. När vi har plus i två likadana parenteser, två likadana parenteser med minus i och två likadana parenteser där man har plus i den ena parentesen och minus i den andra. Och då ska vi börja med att titta på när vi har två likadana parenteser, a plus b gånger a plus b. Två likadana parenteser med plus i. Och det kan man ju skriva som, om man vill förenkla det kan man skriva det som a plus b i kvadrat. Alltså när man tar två saker multiplicerat med varandra, två samma sak, så är det samma sak som man upphöjer till två. Så upphöjt till 2. Ja. Det betyder att vi tar den gånger den. Den gånger den. Den gånger den. Och den gånger den. Då får vi a gånger a. Det är a2. A gånger b. Plus b gånger a, det är plus ba. Plus b gånger plus b, det är plus b2. Det betyder att vi får a2 plus ab. A gånger b och b gånger a är samma sak. Så vi har en sån där och en sån där. Så två stycken, 2 ab. Plus B2. Så A plus B i kvadrat är alltså A2 plus 2AB plus B2. Den där kallas för den första kvadreringsregeln. Och varför det kallas för kvadreringsregel, det är för att vi har en kvadrat. Vi har ju a plus b i kvadrat. Nu är grejen att man ska kunna detta direkt från att man ser den här till att kunna utveckla det direkt så här utan att gå via det här. Det kallas alltså första kvadreringsregeln. Och tar vi ett exempel på det då. Så kan vi ta x plus 3 i kvadrat. Då motsvaras ju a av x, b motsvaras av 3. Det betyder ju att vi ska ta a i kvadrat. Det betyder ju i detta fallet att vi får x upphöjt till 2, eller x i kvadrat. Plus. Och sen har vi 2
gånger A gånger B. Det betyder i detta fallet att vi tar 2 gånger x gånger 3. 2 gånger A gånger B är alltså 2 gånger A gånger B. Det är 2 gånger x gånger 3. Det blir 6x. Plus B upphöjt till 2. Och B var ju 3 här. Alltså 3 upphöjt till 2. Vilket blir 9. 3 gånger 3. Då har vi x plus 4 kvadrat. Första kvadreringsregeln. Vi tar den första i kvadrat upphöjt till 2, alltså x upphöjt till 2, plus 2 gånger den första gånger den andra. Man kan tänka sig att man tar den gånger den gånger den. 2 gånger a gånger b, alltså 2 gånger x gånger 4. Det blir 2 gånger 4 blir 8, x. Plus b upphöjt till 2, alltså 4 upphöjt till 2. 4 och 4 är 16. Vi tar en till. 2x plus 5 i kvadrat. A upphöjt till 2 betyder hela denna upphöjt till 2, alltså hela denna gången sig själv. 2x upphöjt till 2. Vi kan skriva så här först. 2x upphöjt till 2. Plus har vi här. 2 gånger den första gången den andra. Eller 2 gånger den andra gången den första. Spelar ingen roll vilken ordning man tar det här. Så 2 gånger 5. Det är 10. Gånger 2x. Vi kan skriva det. 2 gånger 5 gånger 2x. Plus b upphöjt till 2. Den andra upphöjt till 2. Alltså 5 upphöjt till 2. 5 gånger 5. Och förenklar vi det så får vi 2x gånger 2x. Det är 4x2. 2 gånger 5 är 10. Gånger 2 det är 20. 20x. Plus 25. Då har vi den första kvadrensregeln. Så om vi tar a plus b alltihop upphöjt till 2, då kommer vi få a2 plus 2ab plus b2. Den andra kvadreringsregeln delar man av minus här. Alltså a minus b i kvadrat. Det är skillnad från plus där. Det betyder ju alltså att vi har a minus b gånger a minus b. Ska vi se vad det blir då. Ja, vi gör ju likadant som vi gjorde här. Vi tar ju den gånger den. A gånger minus B där. Plus A gånger minus B. Minus B gånger A. Och minus B gånger minus B. A gånger A, det blir A2. Minus, A gånger, jag ska säga, A gånger A. A gånger minus B, det är minus AB. Minus b gånger a är minus ba. Och minus b gånger minus b. Minus gånger minus det är plus. B upphöjt till 2. Och då får vi alltså a2. Minus 1ab minus 1ab. Det är minus 2ab. Plus b2. Så a minus b upphöjt till 2, det är a2 minus 2ab plus b2. Så ni ser att det enda som skiljer här det är ett minustecken framför den här 2ab. Där har vi plus 2ab, här har vi minus 2ab. Och den här kallas då för andra kvadreringsregeln. Den andra kvadreringsregeln delar vi minus i.
Och då kan vi ta ett exempel på det också. Vi tar x minus 2 i kvadrat. Det betyder ju att vi får den första i upphöjt till 2. Det blir x2. Minus 2 gånger den första gånger den andra. Alltså minus den gånger den, det är 2. X. Den gången är det 4. 2 gånger 2 är 4 gånger x. 4x. Plus b på 2. Alltså plus 4. När man ska ta det här så kan man också tänka sig att man tar 2 gånger minus 2. Det blir minus 4x. Vi tar x minus 6 i kvadrat. Det betyder ju då x upphöjt till 2. Minus 2 gånger a gånger b. 2 gånger x gånger 6. Det är minus 12x. Eller 2 gånger minus 6. Det är minus 12x. Plus 6 gånger 6, 36. Och vi tar en sån här också. 3x minus 4. Det blir den första upphöjt till 2. Alltså 3x upphöjt till 2. Skriver så. Minus 2 gånger 4 gånger 3x. Plus 4 i kvadrat. Eller man kan också sätta minus 4 där. Den kommer att bli positiv där. Då får vi 9x2 där. 3x gånger 3x. Minus 2 gånger 4 är 8 gånger 3 är 24. Plus 16. Där har vi den andra kvadreringsregeln. Så då har vi haft två stycken parenteser med plus i, två stycken parenteser med minus i. Nu ska vi titta med två stycken likadana parenteser där det är plus i den ena och minus i den andra. Och då ser den ut så här. A plus b gånger a minus b. Det är likadant. Vi tar den gången den. Den gången den. Den gånger den och den gånger den. Och då får vi a gånger a, det är a2. A gånger minus b, det är minus ab. Plus b gånger a, det är plus ba. Plus b gånger minus b. Plus gånger minus, det är minus. B gånger B, det är B upphöjt till 2. Och här får vi A2. Minus A gånger B plus A gånger B. De tar ut vartannat. Så får vi minus B2. Så har vi två likadana parenteser. Där det är plus i den ena och minus i den andra. Då får vi bara två termer. Och då får vi det på detta sättet. A2 minus B2. Alltså den första i kvadrat minus den andra i kvadrat. Och den där regeln kallas för konjugatregeln. Då tar vi ett par exempel på det också. X plus 2 gånger x minus 2. Då har vi den första i kvadrat, alltså x upphöjt till 2. Minus den andra i kvadrat. 2 gånger 2 är 4. X minus 3 gånger x plus 3. I vilken ordning det står spelar ingen roll.
Vi tar den första kvadrat, x upphöjt till 2, minus den andra kvadrat, 9. 5 minus x gånger 5 plus x. Den första kvadrat, 25, minus x2. Så där har vi de tre reglerna, och det är då viktigt att kunna ta dem direkt från det steget till det steget utan att behöva gå via detta. Där vi har första kvadrantsregeln. Det är a plus b i kvadrat, vilket var a2 plus 2ab plus b2. Andra kvadrantsregeln, det var när vi har minus i. Det var a2 minus 2ab plus b2. Tre termer i var en av dem. Och konjugat. Det var ju a plus b gånger a minus b. Det var a2 minus b2.